Då ska vi börja med götta. Äntligen får vi veta. Det är i alla fall bacon som knaperstek. Så där har vi crème fraîche och gräslök. Och så åker en ost fram. Vad är det för sorts? Parmesanost. Perras parmesan. Sen tar vi en... Vadå? En deciliter Sture. Vad heter han? Sture. Och då pratar vi inte om Sture allén utan om en slags hushållsost. Ostarna blandas med crème fraîchen och gräslöken. Klart och betalt. Och lite peppar. Kör vi lite bacon i. Härligt, sen ska det blandas runt. Och sen ska potatisen i här när den bakas klart. Mandelpotatisen som Perra fyllt med götta är färdiggratinerad och det är dags att lägga upp. Först potatisen och sen timjan. Nu är det väl perfekt? Ja, nästan så. Fast inte riktigt. Det fattas någonting. Jag tror vi ska damma på lite guldpulver också där. Guldpulver? Det här är äkta guldpulver. Jo, jag hörde det, men vadå guld? Guld, äkta guld. Är det? Ser ut sådär. Fast i pulverform. Här kan man snacka om going for gold. Men en sån där burk måste väl kosta en årslön? Ja, nästan. Ja, vad gör man inte för att få en guldstjärna i kanten i 7:30 hos mig? Och så ska vi ha lite torkad lingon på, va? Lite rött sådär. Ja, men dra på trisse, vilket konstverk. Det här är ju som Picasso. Precis. Jag tycker Sveg ska bygga ett museum till de där tallrikarna. Men nu ska gästerna först njuta av konstverket som Per har valt att kalla mandelpotatishalvor med